Hej. Oj, kolla, vi har en bakgrund. Jag skulle precis säga att vi har ingenting, för vi kör på papper och inte digitalt och modernt. Allihopa här lever i moderna världen där man går upp på morgonen. Brevinkastet är fullt av reklam och räkningar, eller hur? Det är pisstråkigt att hämta post. I våran värld så kan man gå till postlådan och så ser det ut så här istället. Och så blir man extremt glad för man har fått extremt fina personskrivna brev. Posterestante är alltså ett brevlive. Hur många här inne vet vad ett brevlive överhuvudtaget är? Titta där, typ alla. Bra, då behöver vi inte förklara det. För er som inte vet så kanske ni fattar, eller så får ni frågan. Posterestante är en steampunk-inspirerad kampanj som utspelar sig i viktorianska England, höll jag på att säga. Den utspelar sig normalt i viktorianska England. Men nu är det dags för vårat sommarlive som börjar den 1 maj och där utspelar inte längre sig i England. Utan nu har vi kommit till det här fina skedet på 1800-talet när alla flyttar till Amerika. Så Sommarens Live är ett litet sidoäventyr som handlar om emigranterna som flyttar till det nya landet och ni vet, är fulla med hopp och drömmar om ett bättre liv, och så kommer de dit och så är det ganska hårt och skitigt. Ungefär. Så det får man jättegärna hänga med på om man vill. Det fantastiska med Brevlive är att det förgyller vardagen, gör det lite roligare. Man kan spela lite sporadiskt. Har man inte tid några veckor liksom det fullt upp så är det lugnt, och sen kan man haka på igen senare eller så. Man kan hoppa in i kampanjen efter att man börjat. Man kan hoppa ut när det blir för mycket att göra. Typ. Så det pågår under 3 månader sommarlivet. Vill jag minnas. Det är lite så här. Jag är bara medarrangör på sommarlivet. Vår huvudarrangör på det är inte här, för hon bor jättelångt borta. Och har barn. Brevlive är fantastiskt för folk med småbarn eller folk som är handikappade och inte kommer ut i skogen. Så har ni vänner som klagar på att de inte kan livea på grund av sådana grejer, så tipsar de om oss. Vi har extremt mycket handikappade småbarnsföräldrar och deprimerade i vår skala av någon anledning. Som ofta inte längre är deprimerade efter att ha varit i kontakt med oss. Det är väldigt fint att se. Ungefär så. Så mer information går att hitta ute. Jag sätter upp den här på anslagstavlan. Där det finns en adress till det faktiska arrangemanget i sommar. Och där det även sitter en adress till själva kampanjen i stort och till Brevlive. Vi har gjort omsidan till en mer Brevlive-portal för alla som är intresserade av konceptet Brevlive. Även om man inte är intresserad av vår kampanj så tar vi inte illa upp. Så är ni sugna på Brevlive som koncept så gå gärna in på den sidan eller på Facebook. Det smidiga är att man kan hitta oss på Google genom att bara skriva Brevlive. Det är inte så utspritt, så ni kommer till oss. Om ni skriver Brevlive på Facebook eller på Google så kommer ni till oss. Om ni vill diskutera konceptet, om ni vill hitta på egna Brevlive, så är det askul. Jag är jättepeppad på ett Harry Potter Brevlive, men våra deltagare nappade inte på den idén. Så om någon här inne vill arrangera det så är jag definitivt med. Bara så ni vet. Och jag tror att det var i princip allt jag skulle säga. Så är ni intresserade av fiktionen så finns adressen dit. Är ni intresserade av Brevlive som koncept så finns det att hitta dit också via anslagstavlan där ute eller via Google. Om det är någon som känner shit, jag skulle aldrig kunna hantera typ bläck och pennor för jag skulle dö eller inte kunna skriva med det, så snappa tag i mig, för jag gör som de flesta brevlivar och går alltid runt med bläck och pennor överallt. Så kan ni få testa och se hur fantastiskt kul det är. Så, ungefär. Så kan ni också bli frälsta. Man blir lätt beroende av det hela. Men det är okej, det är ett bra beroende. Ja, men det var allt. Kan vi säga hejdå? Kan jag få en hejdå-skylt? Hejdå.